Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och den sedvanliga första intrycksvideon på det nya eventet. Och av vad man har fått se, och man har fått se en hel del, jag tror man har fått se de flesta skinsen, kanske inte, jag vet inte om man har fått se alla, det kommer vi få ta reda på väldigt snart. Men det vi har fått se, det är många väldigt, väldigt snygga skins, många skins med skägg dessutom. Så det här eventet har ju lite skämtsamt kallats för Year of the Beard. Men nog om det här babblet, vi ska gå in i eventet och se vad vi har framför oss. Just nu så är jag inne på mitt alt account också, ni ser Schwein där uppe i hörnet. Och vi skulle kunna börja direkt med att öppna den här lootboxen. För vanligtvis brukar jag ju spara de här lootboxerna till den stora lootbox-öppna-videon. Men det här är ju som sagt mitt alt account, så vi kan börja direkt med att öppna en låda. Det var inget märkvärdigt, I guess. Det var lite player icons, lite currency. Det är alltid bra att ha mycket currency när det är ett event. Jag har ännu mer på mitt main-konto. Det kommer ni säkert se när vi gör lootbox öppna videon. Men som sagt, ska vi kolla what's new? Eller vet du vad? Innan vi går in så ska vi kolla på arcaden. För här har vi competitive capture the flag. Återvänder capture the flag Busan. Och det verkar också som att Busan, det kanske stod där i början till och med, i så fall missade jag det, att Busan har fått, ni vet att Lijiang Tower brukar få sin year of the Lunar New Year, helt enkelt makeover. Men vi ska kolla what's new. Och vanligtvis så brukar vi ju kolla, vad heter det, kolla hjälte för hjälte, den långa vägen så att säga. Men jag tänkte göra så här den här gången, det kommer bli lite kortare video. Jag kommer, när jag kollar på de här så kommer jag gå tillbaka och kolla lite andra skins som jag tycker är snygga, som har kommit tidigare Lunar New Year events. Men de här är skinsen. Och det är epics, vi har emotes, vi har victory poses, en hel del victory poses faktiskt. Och massa voice lines förstås, sprays. Highlight interest. Okej, men vi börjar med skinsen då. Vi börjar här med grejen var, när jag fick se det här skinnet på i förväg så tyckte jag inte det var supersnyggt. Jag tyckte inte det hände så mycket, men jag trodde också att det var ett legendary, så att det är ett epic, ser vi klart och tydligt här. Faktum är att jag trodde att Orissas också var ett legendary, så att för att vara ett epic så måste jag väl ändå säga att det är ett snyggt, det här Brigittes general heter det. Mason inget speciellt. Ja, nu ser man ju verkligen att det är ett epic. Det händer inte speciellt mycket. Men som sagt, för att vara ett epic så är det snyggt. Jag trodde det var ett legendary och jag tyckte inte det var ett snyggt legendary. Men nu höjs betyget. Sanjay är... Ja, det är ett riktigt snyggt epic. Herregud. Det här skulle nästan kunna vara ett legendary i princip. Eller? Är det bara jag som tycker det? Jag tycker det här är ett riktigt snyggt. Ett av de snyggare. Och vapnet är också sjukt snyggt. Jag spelar ju typ ingen Orissa, men jag tar gärna det här skinnet. Och det känns som att det inte är det svåraste att få heller, i och med att det är ett epic. Jag tycker det här är enormt snyggt. Och också så här, Orissa får så himla lite skin, så det hade ju inte varit konstigt. Det hade snarare varit rimligt om hon fick ett legendary. Men antar att det ligger ett legendary runt hörnet för henne. Men det här var ett väldigt, väldigt snyggt epic. Nu går vi till Hansos Huang Zhong. Och det här har vi fått se. Det här var typ det som kickstartade Year of the Beard, skulle man kunna säga. Det här är ett legendary, kostar 3000 som sagt, eller som bekant snarare. Pilbågen är snygg, jag vet inte vad jag tycker om skinnet. Det är ju coolt förstås att han har en dolk här vid sidan av, men och skägget, det är ju verkligen ett, det här är ju rakt upp och ner tomteskägg han har. Jag vet inte, helt okej snyggt skin, inte något av hans så snyggare tror jag, och inte någonting av de snyggare i det här eventet heller, för att det finns en hel del snygga skins. Ly Bo är nästa skin och det är till Reaper. Och det här är ju snyggt. Snygg detalj att fjädrarna här bara fadar ut i någon typ av ja, Reaper-iansk dödsdimma. Så uppfattar jag det. I alla fall. Här är hans Hellfire Shotguns. De är helt okej. Okay. Men skinnet, det, jag tycker det är snyggt. Jag tycker det är snyggt. Inte det snyggaste i eventet, men snyggare än vad jag tyckte det här var. Huang Zhong. Så vi går vidare till Guan Yu. Och det här, alltså någonting som man måste ge de här skinsen. Jag började första Year of the Rooster, alltså första Lunar New Year-eventet. Då var jag lite sval på det här. Tyckte inte skinsen var så snygga. Men nu känns det verkligen som att de har så tydlig stil.
och identitet. Jag menar, de här typen av skinsen får man verkligen bara i de här eventsen, och de ser så annorlunda ut mot vad man får i de andra eventsen. Så att, och det här skinnet, tycker jag om det, tycker jag inte om det, jag vet inte. Det är ju maffigt, skägget är ju, ah, okej, jag gillar det. Jag gillar det. Det här är ju sick. Riktigt snyggt. Speciellt tillsammans med det här. Ah, det ser nästan ut som en ny hjälte då, herregud. Ja, vi går vidare till Changfei, Torbjörn. Åh, herregud. Ja. Han vet hur man rockar ett skägg. Alltså, det är ju Gerald the Beard. Men det här är snyggt. Jag spelar aldrig Torbjörn heller, så att ibland känns det som en waste när hjältar jag inte gillar får snygga skins. Lite så känner jag nu, för att visst, jag tycker det här skinnet är supersnyggt, men jag vill inte ha det, typ. För jag spelar inte Torbjörn. Cool hammare också. Vi kollar turreten. En stubin där, men det här tyckte jag var coolast. Den här spikklubban typ. Men skinnen är coolt överlag. Vi har två skins kvar. Det är Hong Gildong och det är Xuj Liang. Vi börjar med Tracers Hong Gildong då. Jag gillar det här också. Jag tycker det här är snyggt. Hatten som verkligen sitter på toppen av huvudet där. Kolla. Puffrorna. En liten stubin där också. Jag gillar det här. Jag tycker det är snyggt. Alltså, jag tycker det här eventet har så tydlig identitet vad gäller skins. De ser så annorlunda ut. Jag gillar de här. Och det var ju också, alltså, Tracer var ju en hjälte som under en period fick så himla mycket skins. Alltså verkligen jämnt känns det som. Sen så tog det en evighet nästan innan hon fick ett nytt skin, och här har vi det. Och jag personligen tycker faktiskt att det här, det är ett bra skin. Nu går vi till Xuj Liang som är Zenyattas. Och det här är ju Zenyatta, det här är för övrigt Zenyatta och Reinhardt med för den delen. Deras andra legendary i ett Lunar New Year event. Jag tycker det här är, det ser ut som någon kejsare, vilket jag antar att det här anspelar på. Jag tycker det är fantastiskt skin. Det här är nog det skin jag vill ha mest. Sen vet jag faktiskt inte, men det är alla, jag kan typ ta vilket som helst. Alla är så himla snygga. Men det här är nog det jag vill ha mest. Emotes. Varför kastar hon iväg då? Maker ingen sens överhuvudtaget. Men det är till Ana, så jag vill ha det här highlight intro, eller vad säger jag, den här emoten då snarare. Soldier. Den där vill man också ha. Alltså, maker ingen sens överhuvudtaget, men jag vill ha dem. Victory poses. Det brukar ju vara lite fyrverkeri och sånt där. Varför ha en när man kan ha en hel knytnäve fylld med, ser typ ut som dynamiter snarare. Han så här. Ja, den där var ju annorlunda. För de andra hade fyrverkerier. Nej, men jag gillar ändå den där. Stockpile. Ja, varför ha en knytnäve när man kan ha en hel lagerlokals innehåll typ. Ja, okej, han ska vara värst. Ja, men det är helt okej. Okay. De har ju ett tydligt tema. Jag menar, vinter, på Summer Games håller de medaljer. I Halloween så är det de här, vad heter det, gravstenarna och på Winter Wonderland så har de någon dryck, brukar de ha, tror jag. Voice lines struntar vi allt förutom Brigitte. Allt som glimmar är inte guld. Okej, okay. Älskar hennes voice lines. Sprays, ganska ointressant. Drumming, highlight intro. Han vet hur en trumma ska slås. Vår egna lilla DJ. Men det var faktiskt alla skins för det här eventet. Tidigare så fick ju Saria faktiskt förra året. Jag kommer inte gå igenom alla gamla, men jag tyckte det här var så himla snyggt som kom förra året. Winston fick ju i första Year of the Rooster då, Wukong-skinnet, som jag också tycker är himla snyggt. Och som vi var inne på, Zenyatta har ju faktiskt fått ett tidigare. Han fick San Yang, som jag också tycker är ett snyggt skin. Så, och sen så, det måste jag också visa här, Ana. Faktum är att jag kan köpa det direkt nu, för att jag har inte det skinnet. Det är ett epic faktiskt. Nej, det är inte det där, det är det här, tal. Jag älskar det här, vi kommer köpa det, 250 equip till och med. Jag tycker det är ett supersnyggt epic. Så det finns ju en hel del, och sen så vet jag att andra har andra personliga favoriter från tidigare events. Men med det sagt,
jag tycker det är ett stacked event. Berätta jättegärna i kommentarerna vilka skins ni är ute efter. Vad tycker ni överlag om det här eventet? Är det bra skins? Vad tycker ni? Jag är nöjd och jag hoppas att jag får flera av dem, speciellt Zenyatta. Med det sagt så var det allt för den här videon. Så syns vi snart igen i en annan. Toodles!